Yeah, I'm gonna be playing this game again. Yep, this game. Oh, I'm going to go to the next one.
matcha och smeka. Men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite dota och springer runt och skripar. Thank you.
Спасибо.
Thank you.
Is always like yeah.
strategizing for me. Vi sitter här i väntan, spelar lite dosa och pushar på smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan, spelar lite dosa och springer runt och skivar. Make sure I'm recording. Yep, I recorded all of that. Okay, bye.